Österriker som vinner titlar. Inte så konstigt när man har tjejen med guldskorna i laget. Stor dramatik när Solna vann sitt femte SM-guld hittills igår kväll. Johanna Axelsson avgjorde i absolut sista sekunden 66, 64 och 3-0 i matcher mot Husqvarna-laget Brahe. Nina Baresso bäst på plan var det som assisterade. Två stycken guldklimpar. Ja, det här är den största av dem alla. Utan honom skulle det inte gå. Varför vinner ni ikväll? Vi vinner på vår lagmoral. Vi spelar ingen bra basket, men fan vad vi kämpar. Det är Sveriges bästa lag. Grattis. Härliga scener i herrhandbollens